inside the studio. Jag tänkte bara filma här. Nu spelar jag in det sista på ljudboken här nu då. Och här, då tänkte jag bara, det är då, oj, förlåt, det är ju inte kamera. Här, så här, jag vet inte hur, så här stor är studion. Det är ena väggen och här så är andra väggen där. It's a very small studio. Here you cannot be two people with corona avstånd, utan here you are alone. Så här har jag nu gjort det. Här sitter man, läser på en liten iPad by Electronic. Och så är the studio man i det här fallet at another place. He's sitting. I have this lurar, he can hear me. Om man hör det här så tänker han ju, den där killen är sjuk i huvudet. Men vad fan. Jag kände bara för att spela in en liten så här. Jag vet inte. Glad påsk, det är ju så här glad eller halvglad, men så glad som möjligt påskhälsning här från studion. Och jag hoppas att ljudboken kommer ut fortare än kvickt här nu. Och ja, hejsan.